I den här videon så ska vi kolla på vad en funktion är. Och då, så en funktion från en mängd A till en mängd B är en regel som till varje element i den här första mängden tilldelar exakt ett element från den andra mängden. Så om vi ritar mängden A och mängden B så här. Och så tänker vi så att vi har tre element. Vi kan kalla dem A, B och C. Och för att det ska vara en funktion så måste varje element, så att A här är lika med, består av de här tre elementen. Då måste alla tre elementen på något sätt tilldelas element här borta. Så då kan vi till exempel ta B att hamna här. A att kanske hamna där. Och C att kan hamna på samma ställe som B hamnar på. Och där står det att F av B är lika med F av C. Och den där är F av A. Så det är. Så det här talar ju om då att så den här bilden definierar vår funktion. Det säger att A, då får vi åka den här banan till den punkten. Och B åker hit till den punkten. Och C åker till den här tredje punkten. Den åker den här långa vägen här. Och varje punkt hamnar på precis ett ställe. Så varje punkt ABC hamnar på ett ställe. Och det är exakt ett element. Så om vi skulle rita en bild för en icke-funktion. Se vad som kan gå snett. Så det här är exempel på en icke-funktion. En definition som inte är en funktion. Då. Så vi har A. Så det här är A. Vi har bara två punkter i A. A och B kanske. Och här har vi B då. Och så B kan bestå av många punkter. Det är samma sak här borta. Och om nu vi råkar bestämma så att A hamnar där och sen hamnar på ett annat ställe. Så att vi har ju gjort något fel i definitionen som gör att A hamnar på två ställen. B kanske hamnar på ett ställe. Då är den här är ej väl definierad. Så den är inte väl definierad. Det här ser konstigt ut. Hur skulle man kunna göra sånt här misstag då? Jo, men det är ganska enkelt då. Om vi säger att vi har en funktion som definieras på det här sättet. Att den är 0 om x är större än 0, mindre lika med 1. Och så är den 1 om x är större än 1 och mindre än 2. Så att om jag skulle rita upp grafen till den här funktionen. Så har vi 0. Så att det här är en funktion då som vi ser att den är definierad på från intervallet 0 till 2. 0 till 2. Och så det här är A. Och sen går den till, har den
två värden, 0 och 1. Sen går till mängden som består av de två värdena, 0 och 1. Och då, hur ska vi rita upp grafen till den här då? Ja, mellan 0 och 1 så är den 0. Och när den är, fyller i den här punkten här, för funktionsvärdet är 0 när x är lika med 1 här. Mellan 1 och 2 så ska den uppenbarligen vara 1. Så ser den ut så här. Den gör någon slags hopp här. Och då ser vi att funktionen är, om vi är i 1. Så om vi läser av den första raden här, då står det att den ska vara 0. Om vi använder den andra raden, så står det att den är, här står det att x får vara lika med 1, va? Då får den vara 1 där. Så de här två är två olika värden. Det är precis den här situationen då, att det här a som är, i det här fallet som a är lika med 1, så hamnar 1 på två ställen. Antingen 0 eller 1. Och det är så att det är lätt hänt, speciellt när man använder såna här styckvis definierade funktioner, att man råkar få ha problem i någon gräns här, så att man får två värden för 1. Som vi stoppar in 1 där, så får vi läsa av två värden. Och då bryter vi alltså mot den här punkt B här då. Exakt ett element. Varje element från den här definitionsmängden ska hamna på precis ett ställe. X är lika med 1 hamnar ju på två ställen då. Så det är för vad grundbegreppet funktion som vi behöver förstå då.